Vi har förslag för en ny ekonomisk politik som har just det råd. Råd med välfärd, gröna investeringar, jobb i hela landet, värdiga socialförsäkringar, höjda pensioner och barnbidrag. Råd med att hela landet ska överleva och leva. Svenska folket behöver ett svar på hur vi löser klimatkrisen. Med vår plan ska det skapas runt 200 000 jobb för byggarbetare, elektriker, skogs- och jordbrukare, ingenjörer och många fler. Genom en storsatsning på en grön och rättvis omställning av industrin och samhället i sin helhet. Vi kommer köra på till Sverige är ett bättre land, socialdemokratin är ett bättre parti och vi ska vinna val. En socialdemokrati som trycker tillbaka ojämlikheten och bygger ett rättvist samhälle där ingen hålls tillbaka. Vi måste se till att minska klyftorna, att bryta segregationen. Det är socialdemokratins uppgift att återupprätta värdigheten för alla i vårt land. Nu stundar Socialdemokraternas partikongress. Tillsammans måste vi ta fram en ny politik för att bygga ett rättvisare Sverige. Vi och många med oss vill se en ny ekonomisk politik för att nå full sysselsättning, laga välfärden och på allvar ta itu med klimatkrisen. Men då krävs en modernisering av det finanspolitiska ramverket. Då krävs en statlig investeringsbank, ett tydligare jämlikhetsmål och en skattereform för att ta itu med vår tids ödesfrågor. Låt oss ta chansen att bygga en bättre värld för våra barn och för varandra. För vi har råd med framtiden.